Hej och välkomna allihopa till RFSU:s digitala föreläsning om klimakteriet. Idag så ska vi delge er fakta, vi ska delge er information om vilka är de här kvinnorna och vi kommer också att berätta om vår nya produktserie, en helt ny serie för kvinnor i klimakteriet. Jag heter Ulrika Häggblom och är produktutvecklare på RFSU och jag har varit med och tagit fram den här nya produktserien för kvinnor i klimakteriet. Med mig idag har jag Nina Sommerfeld som är specialistläkare i gynekologi och Per Hartman som har lång erfarenhet inom kosttillskott och är medical advisor. Ja, dagens program som vi ska gå igenom. Vi börjar med att Nina pratar mer om klimakteriet och klimakteriets faser. Vi kommer sedan gå över till att berätta mer om vår produktserie. Och efter det så kommer vi ha en liten paneldiskussion, Per, jag och Nina, om ja, men hur är det nu med egenvård kontra hormonbehandling när det gäller kvinnor i klimakteriet. Och avslutningsvis så kommer vi ha en frågestund. Så att jag uppmanar er alla att ställa frågor i chatten, för den är öppen. Och så kommer vi att besvara dem sen vid frågestunden. Varmt välkomna igen och vi kör igång. Ja, Nina. Jag vill gärna att du berättar lite mer om klimakteriet och klimakteriets faser. Tack. Nina Sommerfeld heter jag. Jag är öppenvårdsgynekolog. Och 2022 så startade jag Nona-kliniken då jag såg ett behov av att hjälpa kvinnor i klimakteriet. Vi är en privat klinik som finns i Stockholm men hjälper kvinnor över hela Sverige. Mitt fokus på klimakteriet gjorde att jag kom i kontakt med RFSU och ingår idag tillsammans med Per i deras expertgrupp. Avseende kvinnorelaterade frågor. Det är ett väldigt givande samarbete och idag delar jag min tid mellan det kliniska arbetet på Nona-kliniken och även en annan mottagning i Stockholm och föredrag och utbildningar. Och idag har jag blivit tidbjuden för att prata mer om klimakteriets olika faser. Kan vi ta nästa bild? Och nästa. Emellanåt så hör man att folk tror att klimakteriet är en sjukdom, men det är naturligtvis fel. Det är ju en naturlig fas i kvinnors liv. Däremot så kan det vara många som upplever besvär kopplat till klimakteriet. Vi kan ta nästa bild. Ungefär 1 miljon kvinnor idag känner av klimakterierelaterade besvär. Och det här är ju ingenting som händer vid en specifik tidpunkt, utan det är ju en övergångsperiod, en fas i livet kan man väl säga. Inträffar vanligtvis någon gång mellan 40 och 60 års ålder. Och den betydande orsaken till att man upplever det man gör i klimakteriet är ju att hormonnivåerna förändras och successivt sjunker. Vi kan ta nästa. För vissa kvinnor så passerar ju den här perioden förbi obemärkt. Det kanske är så att man har haft mycket rikliga menstruationer och att det nu blir mindre av det. Mensen upphör så småningom. Man slipper vara rädd för att bli oönskat gravid. Men det är också en del som upplever en hel del besvär som man tycker är jobbiga och förknippar med det här. Då kommer vi till den första fasen. När kvinnan närmar sig runt 40 så uppträder en del diffusa symptom som man ändå kan koppla till klimakteriet. Man kan säga att den 40-åriga kvinnan känner sig ofta ung, kanske inte riktigt vill tillstyrka att de besvär hon har skulle vara kopplade till just klimakteriet. För att man känner inte att man är i den fasen. Ofta så är det ju det psykiska välbefinnandet som vacklar. Många kan känna sig liksom obefogat nedstämda, PMS-besvär kan bli sämre. Vi kallar den här fasen för förklimakteriet, eller jag som gynekolog kan kalla det för premenopaus eller perimenopaus. Det inträffar ungefär 5-10 år från det att mensen upphör. I denna fas så är det framförallt progesteron som börjar avta och det är det som kan ge de här symptomen. Och frånsett då depression eller nedstämdhet och försämrad PMS så kan man också känna att man har besvär med öma bröst, menstruationsmönstret förändras, cykeln blir kortare och blödningarna kan också bli rikligare. En effektiv behandling här kan vara dels egenvård som man kan hitta på apoteken, men man kan också söka gynekolog och få hjälp med till exempel progesteronbehandling
även antidepressiva SSRI kan ha en bra effekt i den här perioden. Sen då runt 50, då kommer den andra fasen och det vi kallar för klimakteriet, eller gynekologer kallar det för perimenopaus eller menopaus. Det är åren kring 50, där åren kring sista menstruationen, där oftast östrogenproduktionen nu successivt avtar. I den här åldern kan man väl säga att de flesta kvinnor kanske mer kan identifiera sig med att vara i klimakteriet. Och de vanligaste symptomen, det som nästan alla känner till, det är ju de här klassiska värmevallningarna, flusherna. Även sömnstörning är vanligt och även de symptom man hade i det så kallade förklimakteriet. Även sköra slemhinnor kan börja tillta här. Till slut så upphör ju då menstruationen och det är det vi kallar för menopaus. Medelåldern i Sverige där är 51 år. Men det är ju förstås glidande att vissa kan menstruera långt upp i åldern över 50 och vissa slutar tidigare än så. Det är oftast här som kvinnorna söker hjälp. Och det effektivaste behandlingen här är ju förstås hormonbehandling som gynekologer eller allmänläkare kan förskriva. Och då handlar det både om östrogen och progesterontillägg. Men det finns ju också mycket andra bra alternativ. Därefter sen tar det så kallade efterklimakteriet över. Nu har kanske kvinnan inte haft någon menstruation på många år. Symptomen ändrar lite karaktär, där vallningarna mer går tillbaka om man har haft de besvären. Men många symptom kvarstår sen livet ut. Sköra slemhinnor, framförallt i underlivet. Och även trötthet och nedstämdhet, nedsatt muskelmassa är sånt som finns kvar. Har man då en pågående hormonbehandling så kan man väl säga att det kan vara gott att fortsätta den, då vi vet att hormonbehandling i klimakteriet har en förebyggande effekt mot hjärt-kärlsjukdom bland annat och även mot benskörhet. Här brukar lokalbehandling ha en bra plats därför att det är många som behöver det också som tillägg. Och vi kallar ju då den här fasen för efterklimakteriet eller postmenopaus. Hur ska man då veta om man är i klimakteriet? Det finns ju väldigt mycket information att söka idag. Man kan hitta det på nätet, i tidningar, även på sociala medier finns det många plattformar där man kan hitta information. Många ställer sig ju då frågan, hur kan jag veta om jag är i klimakteriet? Jag som gynekolog kanske tycker att det bästa är att söka upp en gynekolog, gärna någon som är uppdaterad på klimakterierelaterade frågor, för att genomgå en undersökning som kan ge mycket ledtrådar om var i klimakteriet man befinner sig. Är man i början, i mitten eller i slutet? Man gör ju då en gynekologisk undersökning inklusive ultraljud. Ibland kontrollerar vi också hormonprover för att se lite grann hur hormonstatus ser ut. Det finns också bra digitala skattningsskalor där man kan fylla i och svara, och vid ett visst utfall så får man då en rekommendation kan man väl säga, huruvida man är i klimakteriet eller inte. Och RFSU kommer att lansera en sån senare i höst. Och till sist så vill jag ändå understryka att klimakteriet är en fas som alla kvinnor ska gå igenom. Man ska inte känna sig ensam. Det finns mer än 1 miljon kvinnor idag som har klimakterierelaterade problem. Det negativa är väl att kunskapen trots allt är ganska låg kring den här naturliga fasen i kvinnans liv. Och jag skulle vilja säga att det är ganska låg kunskap både bland kvinnor men även inom professionen. Så vi har mycket utbildning att ge där. Få känner ju till alla de symptom. Många känner till de allra mest klassiska, men det finns ju som sagt en bred palett av symptom som man bör känna igen. Och det positiva är väl ändå att det finns hjälp att få. Medicinsk expertis finns tillgänglig. Man kan söka sin vårdcentral, sin öppenvårdsgynekolog eller man kan söka en specialistintresserad klimakterierelaterad mottagning. Egenvården utvecklas också ständigt, vilket är positivt. Så det finns många vägar att få hjälp på. Tack! Tack så hemskt mycket, Nina. Ja, men man slår sig verkligen när du berättar om att den här klimakteriet, det är en lång process. Det är ju ingenting som sker under en kort, och det är många faser man ska igenom. Många symptom man också upplever.
Inte bara de här vallningarna som kanske de flesta känner till, eller oregelbunden mensen. Det är verkligen en, du hade den här karusellen som bild. Det är en ganska bra bild. Att det är liksom en karusell kan det kännas som för kvinnan i klimakteriet. Det gör det. Och det här också som du pratade om, att ja, men är jag i klimakteriet eller inte? Det är nog det som vi har också sett i undersökningen. En av de liksom största frågorna för kvinnorna. Det är den mest googlade frågan också kring klimakteriet. Är jag i klimakteriet eller inte? Mm. Och därför så har vi tagit fram det här självskattningstestet som vi kommer att lansera om några veckor. Där man kommer kunna få en liten vägledning och man kommer kunna reflektera lite kring, ja, men vilken fas befinner jag mig i och vilka symptom har jag? Kan det vara så att jag är i klimakteriet? Ja. RFSU kommer ju lansera sin nya produktserie för klimakteriet om nästa vecka egentligen i svenska apoteken. Och när vi har jobbat med den här serien så började vi med att ta reda på, ja, men vem är den här kvinnan i klimakteriet? Hur tänker hon? Hur känner hon? Hur beter hon sig? Och vad finns det för typ av hjälp att få? Vad har hon för kunskap innan? Och det här är insikter som vi har samlat, som vi nu också har gjort en film kring. Så jag tänkte att vi skulle visa en film som sammanfattar det här. Med lanseringen av Femcare-serien har RFSU tagit fram klimakterieprodukter för 2023 års kvinna. Och vi visar upp en helt ny bild av vad klimakteriet kan vara. RFSU har intervjuat 3000 nordiska kvinnor för att ta fram produkter som målgruppen efterfrågar. I Sverige är 1,3 miljoner kvinnor i åldern 45-65 år och är alltså på väg in i eller mitt i klimakteriet. Så många som 75% av dessa upplever mer eller mindre påverkan i vardagen. Kvinnorna upplever flertal besvär som kommer smygande under en allmän turbulent tid i livet som gör grundorsaken svår att definiera. Många vet heller inte var man ska söka vård. Man pratar hellre med väninnorna än en läkare och googlingarna är otaliga. Det finns ingen universal lösning på klimakteriebesvär, utan varje kvinna behöver mötas utifrån sina individuella behov. Det finns också ett stort kunskapsglapp kring klimakteriet och många kvinnor är i behov av att få hjälp och hitta lösningar. Enbart 9% går på hormonbehandling, medan hela 60% uppger sig vara positiva till att använda egenvårdsprodukter som de helst vill handla på apotek. RFSU har identifierat 12 symptom som de flesta kvinnor upplever. Av dessa svarar Femcare-produkterna upp mot 11. RFSU Femcare är Nordens första produktserie för kvinnor i klimakteriet. Från kosttillskott till glidmedel. Med lanseringen av Femcare vill RFSU utmana bilden av vem klimakteriekvinnan är. 2023 års klimakteriekvinna skiljer sig från sina föregångare. De kräver bättre hjälp och ett öppnare samtal och vägrar identifiera sig med den förlegade bild av klimakteriekvinnan som målas upp av media. RFSU vill med lanseringskampanjen ta på sig rollen att inspirera, ge kunskap och öka igenkänningen hos målgruppen. Genom att ge ordet till kvinnorna själva vill RFSU öppna upp samtalen, kvinna till kvinna. Kampanjen kallas The New Period, för att signalera ett avstamp in i en ny tid, både för den allmänna bilden av klimakteriet som för kvinnorna själva. Femcare-produkterna är inte lösningen på alla besvär som kvinnorna upplever, men erbjuder lindring, energi, mental styrka och lust när deras kroppar behöver det. Och det är ingen liten sak. RFSU. For the freedom of everybody. Ja, som ni såg i bilden så tar ju RFSU ett helhetsgrepp nu på klimakteriet. Det är en helt ny serie för kvinnor i klimakteriet med 7 produkter. Vi kommer också ha kommunikation som lyfter kvinnan och visar den här kvinnan i ett nytt perspektiv. Och vi har också gjort en gedigen e-utbildning på vår plattform till just er apotekspersonal så att ni kan lära er mer om klimakteriet. När vi startade den här resan med att som lär oss mer om klimakteriet så gjorde vi en undersökning med Ipsos. Vi intervjuade 3000 nordiska kvinnor i åldern 45-65 år. Och för att ta reda på lite mer kring hur tänker de, hur känner de kring klimakteriet. Och allt det här har vi kokat ner till
ja, våra produkter egentligen. Så att vi har också identifierat de 12 vanligaste symptomen. Och som Nina så fint berättade tidigare så är ju det här en lång process som pågår under en lång tid. Man har många olika symptom och vissa symptom kommer tidigt i klimakteriefasen och vissa kommer lite mer längre senare i efterklimakteriet. Men det som man kan se väldigt tydligt i undersökningen det är att många kvinnor har många symptom samtidigt. Att det är väldigt många andel kvinnor som har liksom de här symptomen. Och det är lite ovanligt tycker jag som är van att titta på undersökningar. Och många av de här symptomen också pågår eller fortsätter även efter klimakteriet. Speciellt torra slemhinnor. Det är väl det symptomet som kvarstår mer och blir kanske ännu mer påtagligt när man väl har passerat klimakteriet. Men man kan också se att det är en stor individuell skillnad eller variation här på hur man upplever klimakteriet. Där vi då har tagit reda på hur mycket påverkas ens livskvalitet i klimakteriet. Ni kan gå tillbaka till nästa, den bilden som var. För att här kan vi se att det är stora grupperingar som skiljer sig åt hur man upplever den här fasen. 40% upplever en stor påverkan på sin vardag. Och tycker att det här är väldigt besvärligt och man har svårt att leva sitt liv som vanligt. Medan ungefär 35% de upplever måttliga besvär. Och kan mer eller mindre leva med det men de upplever ändå att de har klimakteriebesvär. Sen finns det 25% som i alla fall uppger i undersökningen att de inte har klimakteriebesvär. Det vill säga jag kallar dem att de seglar igenom klimakteriet. Och jag kan bara gratulera dessa kvinnor att de gör det. Men så ser det ut och jag tänker när ni möter kvinnorna där ute i apoteken så tänk på det att det är väldigt individuella stora skillnader och man ska möta varje kvinna efter hennes behov helt enkelt. Och vilka symptom hon har och i vilken fas hon är i klimakteriet. Ja, vi kan gå vidare. Femcare då. Ja, vår nya klimakterieserie för kvinnor just i klimakteriet som vi har. Vi har utgått från de här konsumentinsikterna. Vi har utgått från de här de mest vanligaste symptomen som man har. Och vår serie, 7 artiklar, är till för att man ska kunna välja utifrån sitt behov. Man ska kunna mixa och matcha helt enkelt. Helt utifrån vad man har för behov just då i den fasen som man är. Det är kosttillskott och det är vårdande produkter. Om vi går vidare till kosttillskotten. Så är det 4 kosttillskott som kompletterar varandra. Det är inte riktigt tanken att man ska äta alla 4 samtidigt. Utan de är utvecklade utifrån vilka symptom har man just vid det tillfället. Vilken fas är man i. Och man kan grovt säga att Last and Energy det är den perfekta produkten för förklimakteriekvinnan. Som upplever den första hormonella obalansen. Kan uppleva att ja, det här psykiska välmåendet som du sa, Nina, man har humörsvängningar. Man känner sig väldigt brist på energi. Man är liksom lite utmattad. Och vissa kan också uppleva att man har en brist på sexlust eller lusten försvinner helt enkelt. Tittar vi på nästa produkt som är Menon Mood så är det den självklara klimakterieprodukten för kvinnan som har de typiska klimakteriesymptomen, det vill säga vallningar eller humörsvängningar. Man kan ha svettningar på natten, man har torra slemhinnor. Ja, man är liksom mitt i klimakteriefasen helt enkelt. Om man tittar på Relax and Sleep så är det en produkt som mer kompletterar och som man använder vid behov. Den är till för om man upplever problem med sömnen och den hjälper till att, ja, att man slappnar av bättre och lättare kan somna in inför kvällen. Den har också en egenskap att den hjälper till också om man känner sig nedstämd. Det är väldigt många kvinnor som upplever det under klimakteriefasen. Man är inte deprimerad men man känner sig lite nere och lite psykiskt påverkad. Så då är den produkten väldigt bra. Om man tittar på den sista produkten, sist men inte minst, Moist and Skin, så är den en väldigt lämplig produkt för de kvinnor som är i efterklimakteriet. I efterklimakteriet så blir det mycket mer påtagligt för många kvinnor att de har torrare slemhinnor. Och slemhinnorna blir tyvärr torrare med åren. Och då är Moist and Skin en väldigt bra produkt för det. Det är för torra slemhinnor i underlivet, i ögon, i näsa. Men också för att man oftast upplever att håret, huden och naglarna inte är riktigt som de brukar.
Och den här produkten är till just för att bibehålla normala slemhinnor, normalt hår, normal hud och normala naglar helt enkelt. Ja, om vi tittar på våra vårdande produkter. Här har vi ju verkligen tagit fasta på torra slemhinnor, för det är ju ett symptom som verkligen genomsyrar hela den här klimakteriefasen. Det är någonting som man kan uppleva under hela den perioden och även efter. Det är tre olika produkter för olika behov. Vi har ett vattenbaserat glidmedel. Den innehåller förutom ett glideffekt så har den ett fuktgivande ingrediens, hyaluronsyra. För man behöver både fukt och glideffekt just i den här åldern. Och den har också 99% naturliga ingredienser. Tittar vi på de intimvårdsprodukterna som man kan använda för daglig intimvård för att förebygga också problem med torra slemhinnor, så har vi vår intimtvättolja. Den innehåller lugnande bisabol och den innehåller också växtoljor, rapsolja, solrosolja och saffrorolja. Den kan man använda för en skonsam rengöring dagligen. Och man får gärna komplettera med en efterbehandling i form av vår Intim Relief Balm. Det är en kräm eller tjockare salva som man kan applicera. Den lugnar torr och irriterad hud. Den innehåller bivax som vårdar. Och den smälter vid hudkontakt så att det är mycket lättare att applicera den. Och det är ju många kvinnor som upplever att de är känsliga just när man har torra slemhinnor. Och därför har vi gjort formuleringen så. Så, nu har ni fått lära er lite mer om vår nya klimakterieserie. Nu ska vi prata lite mer med Nina och Per och ha en liten diskussion eller ett samtal, tänker jag, kring just det här med egenvård och hormonbehandling. Ja, för om man tittar i undersökningen också lite hur det ser ut om man pratar med folk, så är det ju så att det är ganska få som går på hormonbehandling. 10% enligt vår undersökning. Och det finns ju en del som pratar om att ja, men det finns en cancerrisk kopplat till hormonbehandling, att det är därför man kanske inte har använt det. Men det finns ju också nya rön nu som man har börjat prata om. Och då tänker jag fråga dig, Nina, hur tänker du kring det? Det här med att ja, man inte använder hormonbehandling eller har den här risken, eller tänker kring den risken och de nya rönen. Vad tror du? Kan du berätta lite om det? Ja, man kan säga att hormonbehandling var ganska stort för liksom åren innan år 2000, kan man väl säga. Sen var det en studie som gjordes som kallas VHI, där man uppmärksammade att hormonbehandling i klimakteriet kunde ge en ökad risk för hjärt-kärlsjukdom. Dock var den studien lite liksom fel, man hade inkluderat kanske fel grupp av kvinnor, och då fick man det resultatet. Och den studien resulterade i att förskrivningen av hormoner dök ner i källan. Många slutade med sina hormoner. Man kan väl säga att en hel generation kvinnor gick förlorade. Sen gjorde man ju då subanalys av den här studien och kom fram till att nej, om man behandlar rätt kvinnor i rätt tid, så har det, precis som man hade trott tidigare, en skyddande effekt mot hjärt-kärlsjukdom. Man har ju dessutom sett en minskad risk för cancer generellt hos kvinnor som behandlas med hormoner. Så att det är på väg tillbaka, men det är lite trögt. Jag jobbar starkt för att kvinnor ska våga ta hormonbehandling. För det är ett väldigt bra sätt att behandla både sina symptom och förebygga framtida sjukdomar. Mm. Så du tror att trenden kommer att vända? Jag tror absolut. För de kvinnor som du möter idag på din klinik, är det en generationsfråga? Eller vad skulle man säga? Ja, jag tror att kvinnor idag är mycket mer pålästa om vad som finns och också vad liksom forskningen visar idag. Så att jag tycker inte att man ser samma rädsla som man såg förr. Sen kanske jag möter ett selekterat urval av kvinnor som faktiskt vågar ta steget och komma för diskussion kring hormonbehandling. Men jag hoppas med all den publicitet som ändå finns nu i sociala medier att det ska lyfta mer, att fler kvinnor ska våga söka hjälp. Ja, för där säger du också någonting som man kan se väldigt tydligt i undersökningen, att det är det här kunskapsglappet som finns hos kvinnor. Att man vet inte riktigt vad det är man kan förvänta sig innan man går in i klimakteriet. Men när man väl blir i klimakteriet så blir man lite överrumplad över alla dessa symptom som man faktiskt har. Man kanske bara hade en bild av att det handlar om mensen som ska sluta. Och det är väldigt diffusa symptom många gånger. Det är svårt att veta, liksom, ta på det, speciellt i förklimakteriet. Vad är det jag egentligen känner för någonting? Man känner bara att det är något som inte stämmer. Det är något som har förändrats.
Och det är också tydligt att man inte riktigt vet var man ska gå någonstans. I undersökningen så är det ju, den främsta informationskällan för kvinnor är faktiskt deras väninnor. Så att, ja, lite så kan man ju undra liksom, ja, men vårdens roll i det här. Vad skulle du säga, vården och klimakterie, liksom kunskapen idag? Om man tänker, jag tänker framförallt på det här, det är kanske vårdcentralen man ska gå till eller gynekologerna. Vården ska ju känna till det här och ska kunna ge en bra information. Men jag upplever att det finns ett kunskapsglapp, eller om man vill våga säga ointresse hos professionen, att lära sig mer om klimakteriet och alla de diffusa symptom som finns. Det är väldigt strikt att många vet det här med värmevallningar och sömnbesvär. Har man inte det och har man fortfarande mens, då är man inte klimakteriet och så är det klart med det. Så enkelt är det självklart inte. Utan det är som vi sa, en hel palett med ganska diffusa symptom som man kan få hjälp med. Och jag tycker det är fantastiskt att vi har den här utbildningen, för att många kan söka apoteket som ett första steg, och att det då finns bra kunskap där är ju fantastiskt, för då kan de bli guidade rätt och få hjälp. Ja, precis. Ja, nej, men jag håller helt med. Här känns det som att apoteken kan verkligen spela en viktig roll i det här. I och med att vi vet att, jag menar, Socialstyrelsens rapport slog ju fast att vårdcentralen har inte tillräckligt mycket kunskap om klimakteriet. Man behöver öka kunskapen hos läkarna och kunna bemöta de här kvinnorna. Och här har ju apoteken en möjlighet att liksom kunna ta emot de här kvinnorna, de första som kommer. Och oftast är man ju i förklimakteriet när man börjar tänka kring de här banorna. Man vet inte riktigt vad det är, eller så är man lite mer tydlig och vet att det i alla fall har vallningar. Jag tänker på du, Per, som har jobbat länge inom kosttillskott och i kosttillskottsbranschen. Om man tittar på liksom läkemedelsbehandling kontra kosttillskott, vilken roll har kosttillskott när det gäller just klimakteriet, tycker du? Ja, men det är ju så att jag tycker att kosttillskott kan ju vara ett första steg. Om det nu är så att 45% har besvär, så kan ju det vara lite onödigt om det finns möjlighet att kunna pröva egen vård kanske. Och, kanske inte bara medikamentell behandling, utan även att man ägnar sig mer åt sociala hobbies och så vidare. Men jag tycker ju de här egenvårdsprodukterna som finns på apotek, de har ju en bakgrund i dokumentation och så vidare, så att det är ju lite dumt att inte kunna prova dem först som ett första steg. Så tycker jag nog. Och hur tänker du, Nina, här kring liksom kosttillskott? Och, alltså, finns det någon specifik fas, eller är det någon speciell... Hur ska man tänka som apotekare när man ska guida kvinnor i klimakteriet? Finns det någon grupp som inte bör rekommenderas kosttillskott och bör liksom gå till vården? Eller vad ser du där? Egentligen kan väl alla börja med de kosttillskott som finns och de icke-receptbelagda alternativ. Och man ska ju också tänka på det här med sitt sociala liv, motion, kost. Det finns ju många bitar man kan göra själv först innan man söker professionell vård. Men det är klart att om man har extremt uttalade besvär, så kan ju ibland kosttillskott inte riktigt nå upp. Men i en tidig fas med lite mer diffusa symptom och kanske inte så kraftiga, så kan kosttillskott vara ett jättebra start i början. Och så får man se sen hur långt man kommer, om man behöver bygga på eventuellt med hormonbehandling. För jag kommer in och säga bara att man ska komma ihåg det, att kosttillskott är ju inga läkemedel. Utan det stödjer ju bara kroppens egna möjligheter att kunna få bort lite de här symptomen och så vidare. Så att det är en bra start, men det är inget läkemedel. Så det räcker inte ända fram, som du säger. Nej, precis. Och det ska man ju medveten om. Och det ersätter inte heller en allsidig kost, till exempel. Nej, och det är ju väldigt viktigt med just de här livs... vad man har för kost och motion. Och mindfulness brukar man också prata om. Alltså att kvinnor i klimakteriet behöver mycket mer att de behöver liksom återhämta sig. Man behöver mycket mer tid för det än tidigare. Och det är oftast det, om stress kan också påskynda eller göra de här besvären mer påtagliga. Så att det handlar ju om att hitta en livsbalans och hitta kanske ett nytt sätt att förhålla sig till sin kropp och också, ja, men hur ska jag leva mitt liv för att min kropp ska må bra? Och där kan ju kosttillskott vara en av pusselbitarna i det här, helt enkelt. Ja, men jättebra. Jag tänker,
Vi stannar där med diskussionen och jag tänkte kolla med Maria som är min kollega som har följt med hela tiden i chatten. Har vi fått några frågor? Hej. Nej, vi har inte fått några frågor än, men vi har fått frågor tidigare. Så jag tänkte att vi har varit ute och träffat er apotekspersonal. Och en fråga som vi har fått som jag tycker är bra, det är om man haft PMS-besvär i tidig ålder och som har följt den med. Är det då trovärdigt eller är det sannolikt att man därmed får stora klimakteriebesvär? Det kanske jag kan svara på, men man kan väl säga att nej, man har väl inte sett att bara för att man har besvärlig PMS så skulle man få ett mer besvärligt klimakterium. Men däremot så är det ju många kvinnor som har PMS som kan uppleva en försämring när man närmar sig klimakteriet. Och då framförallt i den här första fasen för klimakteriet. Vissa kvinnor som inte har haft några besvär av klimakteriet, eller av PMS, kan ju också känna helt plötsligt att nu har jag börjat få PMS och undrar lite grann vad det är. Därför att, och när vi säger PMS så menar vi kanske lite det här svullnad, ömma bröst och också framförallt kanske humörpåverkan, att man känner sig taggig och inte så trevlig i vissa delar av menscykeln. Ja, just det. Bra. En annan fråga också är ju, kan man kombinera de här olika produkterna? Så jag tänker just kosttillskotten. Kan man äta allihopa? Eller? Om du pratar om den här serien som du har, så, så det, man kan ju kombinera dem, men det är ju inte nödvändigt. Det är ju inte, är det någon idé? Det kanske räcker med att man tar det som är speciellt utvalt just för kvinnor med, vad ska man säga, man behöver ju inte äta allihop en gång. Det är inte toxiskt eller giftigt på något sätt. Man kan inte överdosera, det är väldigt svårt att göra med de här, för det har vi kontrollerat. Så att man ska inte överdriva det här, utan ta det man behöver och så får man väl pröva sig fram. Det är en god idé, jag tänker mig. Ja, för att alla har ju olika besvär, det är ju ingen som har samma, men en del kanske har hela listan liksom. Och om man då känner ett behov av det, då kan man ta det. Då kan man ta det, visst. Ja, för det finns ingen risk för överdosering och det finns inga biverkningar som vi har, som är kända i alla fall. Nej. Och inte heller några interaktioner som är kända med läkemedel som vi känner till. Nej. Bra. Jag lägga till, många av de här ingredienserna finns i vanlig mat. Det som finns i rödklöver som vi har i en produkt eller det som finns i humle. Det finns ju i nötter, de här fytosterolerna, de här sojabönorna. Kroppsegna östrogen kan man säga. De finns ju i all mat, så det är inga märkvärdiga saker det här. Utan man ska vara lite klok när man tar de här, tror jag bara. Så det är ingenting, utan man behöver få en god effekt. Ja, okej. Okay. Bra. Men det var bra att du tog upp det här med rödklöver och humle och citronmeliss. För det är en annan fråga också. Om man är pollenallergiker eller allergiker mot den typen av produkter. Är det här någonting man skulle reagera på då? Om man äter dem? Jag tänker just på Menomod som har rödklöver i sig och Relax and Sleep. Humle kan man nog ta bort, för det finns ingen sån risk man vet. Nej. Rödklöver tillhör bergväxter, så att det finns en liten risk att man kan få en allergi eller någonting, men risken är väldigt liten. Så man behöver egentligen inte tänka på det, så vill jag påstå. Nej. Och då skulle det ju vara en korsallergi. Ja, mildare form av allergi som man eventuellt skulle kunna få. Bra, då har vi fått in en annan fråga här också. Kan man kombinera kosttillskott och receptbelagda läkemedel och kända interaktion mellan dem? Känd sjukdom som tillåter inte användning av kosttillskott? Ja, alltså jag kan ju börja just med RFSUs serie. Så är det ju så att Menon Mood och Relax and Sleep som innehåller då humle och respektive rödklöver, det är ju fytoöstrogener. Där rekommenderar vi inte att man tar dem samtidigt som man tar hormonbehandling för klimakteriebesvär. Så det är den rekommendationen vi har på de produkterna. Men när det gäller övriga läkemedel så har inte vi några kända interaktioner eller biverkningar när det gäller våran kosttillskottsserie.
ofta om man står på hormonbehandling så är ju det mycket mer kraftfullt, det vill säga det som är receptbelagt, och då kanske det inte behövs med de tillskott som vi har pratat om. Precis, det känns som att det tar ut varandra också, speciellt när det är fytoöstrogenerna. Mm. Har man hormonbehandling så är det mycket mer potent, mycket mer effektivt än kosttillskotten. Bra. Det jag tänker på bara relax and sleep. Ja, man ska ju vara försiktig med, liksom, det är ju ändå lugnande kosttillskott. Mm. Att äta andra lugnande kosttillskott, att blanda och också blanda med läkemedel. Mm. Det säger jag ändå, att man ska liksom inte mixa och matcha när det gäller sömnläkemedel och rogivande kosttillskott. Nej, okej. Och man kan alltid rådfråga sin läkare när det gäller just de här. Om man har svåra sömnbesvär och går på just sömnläkemedel. Just det. Hur man kan kombinera med kosttillskott. Men jag kan tänka mig att det är en typisk fråga på apotekspersonalen kan få. Ja. Ja, absolut. Mm. Så kan jag fråga, det står ju också att man ska inte använda när man är gravid eller ammar. Nej. Och det beror ju inte på att det är särskilt farligt för mig, utan det beror ju på att man har inte tillräckligt understöd för att kunna rekommendera det helt enkelt. Vi vet inte tillräckligt. Nej. Så för säkerhets skull så skriver man då att man bör inte, gravida ammare ska inte ta det här. Precis. Mm. Det är väldigt svårt att göra studier på gravida ammande när det gäller kosttillskott. Det är få kvinnor som vill, som vill göra det. Så nej, det är därför man oftast tar försiktighetsprincipen och rekommenderar att ammande och gravida inte tar de flesta kosttillskott. Men det står väldigt tydligt på våra förpackningar vilka produkter som är för som man kan ta när man är gravid eller vilka som man inte kan ta. Bra. Sen kanske det är så att sömnproblem kan ju många ha, så att och andra liknande problem som inte är i klimakteriet. Kan man då äta de här produkterna om man inte är i klimakteriet? Ja, det menar så. Ja, alltså relax and sleep. Det är inget sömnläkemedel, det är ett kosttillskott. Ja. Den har en lugnande, rogivande verkan. Mm. Den hjälper till att man slappnar av och lättare somnar in. Mm. Inför kvällen, man skulle kunna prova den även under natten, men det är ju lite krångligt för att du måste ta den ungefär en timme, en halvtimme innan. Mm. Och du frågade om andra kan ta den än bara klimakteriekvinnor. Ja, det kan man. Vi har ju gjort serien utifrån kvinnor i klimakteriet och de symptom de upplever. Och sömn är ett sånt problem. Mm. Men det här är ju någonting som både män och kvinnor i andra åldrar kan uppleva. Så relax and sleep kan användas av alla över 18 år. Ja, och då tänker jag också en produkt som till exempel Last Energy. Kan män ta den? Det kan de. Ja. Även om jag skulle hellre rekommendera de Last Energy Man som vi har, som är just för män. För där har du har zinken och du har selenen för bättre spermaproduktion. Mm. Så att det är ingenting som är farligt eller liksom, som motverkar någonting för att ta då just energi. Det kan man som man. Det är liksom inga problem så. Men den är ju inte utvecklad specifikt för män. Utan den är för kvinnor helt enkelt. Och för hormonella balanser för kvinnor. Däremot skulle jag säga att även om man inte är i klimakteriet så kan man använda lust och energi. Mm. Lust och energi kan användas i olika tillfällen. Dels när man är i förklimakteriet och känner att man har liksom en hormonell obalans. Man känner inte riktigt igen sig själv. Man har humörsvängningar, det är torra slemhinnor. Mm. Man behöver mer energi. Mm. Men det kan också användas ifall man är efter klimakteriet och upplever liksom, nu är mina besvär, de jobbiga besvären med sömnen och vallningarna, de är borta. Nu vill jag få tillbaka lusten. Nu vill jag liksom ha sex igen helt enkelt. Mm. Det är många kvinnor som, det blir ett litet uppvaknande. Mm. Nu kommer man över den här jobbiga perioden och så vill man liksom återigen ta tag i det där. Mm. Och då kan man känna att lusten, att den inte finns där på samma sätt som tidigare. Mm. Dels är det så att när man blir äldre så har man mycket svårare för att bli upphetsad. Det tar mycket längre tid, både kroppsligt och mentalt. Mm. Man liksom går igång. De torra slemhinnorna gör också att lubrikationen är inte densamma som tidigare. Mm. Det tar liksom längre tid. Man har kanske inte lika mycket lubrikation som tidigare. Så att man kan behöva mycket mera, en annat förhållningssätt till
sex efter klimakteriet. Mm. Både när det gäller liksom vilka hjälpmedel, glidmedel är ett utmärkt sätt. Men också en sån produkt som Lust Energi kan ju liksom sätta igång den där processen. För att sex börjar i hjärnan. Mm. Och att tänka på sex och så. Men kroppen kanske inte är med alltid. Och då kanske man känner att, oh, vad händer här? Liksom. Mm. Ja. Nu pratar du om glidmedel där också. Jag tänker det finns ju många, RFSU har ju många glidmedel i sitt sortiment. Och här kommer nu ett ytterligare. Behöver man ett till glidmedel? En jättebra fråga. Mm. Jag förstår frågan. Mm. Ja, för att vi har verkligen sett i undersökningen också att klimakteriekvinnorna är de kvinnorna som egentligen rent fysiskt behöver glidmedel allra mest. Mm. Men det är de som använder det allra minst idag. Mm. Och jag tror att det är en generationsfråga. För att vi märker också i andra undersökningar att man blir mer öppen för sex och mer öppen för att använda olika typer av hjälpmedel i samband med sex. Men just klimakteriekvinnorna är en generation som ja, men kanske lite mera inte har utforskat det på samma sätt. Och den här glidmedlet just i vår klimakterieserie, den är tänkt utifrån klimakteriekvinnans behov av extra fukt i form av hyaluronsyra. Och det är ju en ingrediens som binder väldigt mycket fukt. Mm. Så att man får liksom en fuktgivande ingrediens samtidigt som du får glideffekten. Mm. Vi har också tänkt väldigt mycket på konsistensen, att den ska kännas som den naturliga lubrikationen. Mm. För att du ska inte känna att det är liksom... du kan liksom bara så naturligt som möjligt helt enkelt. Mm. Och därför är också naturliga ingredienser i produkten. Mm. Bra. Jag har inga flera frågor här i chatten. Om det är någon som vill ställa några frågor så kan ni göra det direkt. Jag tror att nu ser jag att tiden är faktiskt ute. Exakt. Det gick väldigt fort och det är roligt. Den här digitala föreläsningen finns inspelad och kommer finnas på vår YouTube-kanal. Jag vill jättegärna uppmana er att också gå in och titta på vår e-utbildning för apotekspersonal. Den tar ungefär en halvtimme allt som allt och går igenom alla modulerna. Helt enkelt. Och den pratar om liksom klimakteriet, de olika faserna. Vi går igenom olika symptomen lite mer och, liksom grundligt. Mm. Och presenterar även vår serie, helt enkelt. Jag hoppas att ni känner er lite mer upplysta och har fått lite mer information om klimakteriet. Och känner till vår nya serie som snart kommer ut i butikerna, i apoteken. Och jag vill tacka Nina för att... du medverkade idag. Tack så mycket. Jag fick komma. Per Hartman. Tacka. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket och hej då. Hej då. Hej då.